God jul på er allihopa. Idag är det den 19 december och ni tittar på den mest nedtummade julkalendern i världshistorien. Och du hjälper väl självklart till. Ge den här filmen en tumme ner redan nu. Så det är klart. Ni har väl varit med och tävlat i fiskerimmet. Ladda upp en bild på Instagram. Tagga den med fiskerim 2018. Skriv en dikt, eller skriv ett rim rättare sagt, om bilden. Så är du med och tävlar om det stora feta paketet på julafton. Och så passar ni på också när ni ändå är på Instagram och samtidigt laddar upp en bild, taggar den med nytt fiske topp 5, så kan du vara med och tävla om de här Iris Fatboy från Spro. Men då ska du ha en tomte luva på dig. Idag, mina kära vänner, ska vi bland annat träffa dem här, men det ska ni få göra senare. Men nu tycker jag att vi sätter igång. Dagens Instagrambild. Idag ska vi förflytta oss till Norge. Närmare bestämt Arnøy brygga och DP Fishing, ett team som sitter där och äter riktigt gött. Vi ser det gött ut. Ja, jag tycker det i alla fall. Det är snygga vyer och det ser ut att vara riktigt god mat. Vill du synas med din bild här så ska du tagga den med nytt fiske topp 5, så kanske det är du imorgon och inte de här glada herrarna. Dagens julklappstips. Idag, mina kära vänner, så vill jag presentera de här små läckerbitarna. Eller små och små, de är 27 cm långa. Gator Gum 27. Varför tror ni de heter 27 då? Jo, för att det är 27 dagar i februari på ett skottår. Nej, det är självklart för att de är 27 cm långa. Det här är beten som alla kan använda. De ligger på ungefär 149 kronor styck och här har ni 6 stycken riktigt heta färger. Ni har Grouper, ni har Trusty, ni har Twilight, ni har Minto, ni har Hellboy. Och längst ner där som ligger lite på sniskan, där har ni Irish UV. Så mina kära vänner, här har ni dagens tips. Julklappstips, that is. Och medan ni ändå är inne på deras hemsida som ni ser här nere, så passa på att kolla in deras nya spön också. Idag så ska vi faktiskt hälsa på en relativt ny betesbyggare. Han har bara byggt beten ett år ungefär. Han heter Kim Nilsson. Han är 44 år gammal och bor nere i Helsingborg. Det här betet har jag här. Det här heter Hunter. Det väger 75 gram och är 14 cm lång. Den här färgen heter Bream och den känns lite old school. Riktigt, riktigt bra. Jag gillar de vita detaljerna under fenan och även att han har fått med en liten orange-rosa rand längst ner under själva teckningen på sidan. Han har en modell till som heter Bullet som är lite mindre. Den väger 55 gram och är 12 cm lång. Ni hittar hans adresser här nere och det kan vara ganska intressant för han håller på att ta fram 2 stycken mjuka modeller som han kommer lansera till vårfisket. Kolla in Kim Nilsson och framförallt den här som hette vad då? Helt rätt. Hunter Made in EU. Bakom lucka nummer 19 idag så hittar vi ett riktigt bra erbjudande och det är olssonsfiske.se som ställer upp med det här. Idag och endast idag får ni handla Fireline Smoke för 299 kronor, ordinarie pris 479 kronor. Så ska ni köpa lina så passa på och gör det nu. Fireline Smoke 299 kronor istället för 479 kronor. Riktigt bra. Mina kära vänner, det här var allting vi hade att bjuda på idag. Jag hoppas vi syns igen imorgon. Då är det den 20 och nedräkningen börjar på riktigt. Men fram tills dess så vill jag att ni ger den här filmen en tumme ner. Jag vill att ni låter tomten ta hand om er. Och så keep on keeping.